Okej, dubbelt så stor betyder att vi har två. Kan vi multiplicera med två där redan, ja. Precis, kan vi multiplicera den. Dubbelt så stor, ja. Gånger två. Så får vi. Om det är ingen som säger, det är ettan där, så två på ett till, nio. Och den här, vi skulle dividera med två där, för det är hälften så stor. Så det blir 2 upphöjt till 8 minus 1, så har vi 2 upphöjt till 7. Så är det.